Lektion 1. Roliga fiskeäventyr. Att fiska med dig tillsammans är väldigt roligt. Jag tycker alltid om våra fisketurer, Anna. Jag håller med, John. Det är något lugnt och spännande med att vara ute på vattnet och försöka fånga fisk. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen och ta en paus från våra livliga liv. Dessutom är det en chans att lära sig nya färdigheter. Absolut. Jag har lärt mig så mycket om olika fisketekniker och vilka typer av fisk som bor i dessa vatten. På tal om fisk, minns du den största fisken vi fångade på vår senaste resa? Det var en utmaning att rulla in det. Och ja, det var ett minnesvärt ögonblick. Det gjorde en bra kamp, men vi lyckades få det ombord. Adrenalinruschen var otrolig. Det är dessa stunder som gör fisket så spännande. Du vet aldrig vad du kommer att fånga eller vilka utmaningar du kommer att stöta på. Det är sant. Det håller saker oförutsägbara och får oss att komma tillbaka för mer. Jag kan inte vänta på vårt nästa fiskeäventyr. Inte jag heller. Jag hörde att det finns en ny fiskeplats i närheten som är känd för sin stora bas. Det skulle vara spännande att pröva lyckan där. Räkna med mig. Att utforska nya fiskeplatser lägger till ett inslag av upptäckt och gör hela upplevelsen ännu roligare. Och låt oss inte glömma glädjen att spendera kvalitetstid tillsammans. Fiske gör att vi kan binda och skapa varaktiga minnen. Absolut, John. Det handlar inte bara om att fånga fisk. Det handlar om de delade upplevelserna och berättelserna vi måste berätta. Har du några favoritfiskeminnen, Anna? Jag är nyfiken på vilka som sticker ut för dig. Ett minne som sticker ut är när vi gick på nattfiske och såg stjärnorna reflektera över det lugna vattnet. Det var magiskt. Jag minns den kvällen. Det var så fridfullt och fridfullt. Naturen har ett sätt att fylla oss med vördnad och förundran. Verkligen. Det är stunder som de som påminner oss om skönheten och lugnet som finns i naturen. Därför är fiske inte bara en hobby. Det är ett sätt att få kontakt med naturen och uppskatta dess underverk. Jag kunde inte hålla med mer, John. Vi har turen att ha dessa möjligheter att fördjupa oss i naturens omfamning. Låt oss ge ett löfte, Anna. Låt oss fortsätta utforska olika fiskeplatser och skapa fler otroliga minnen tillsammans. Skål för det, Anna. Jag ser fram emot vår nästa fisketur och de nya upplevelserna som väntar oss. Lektion 2. Utforska nya platser. Jag hörde att det finns en ny marknad som öppnade centrum. Det ska ha unika och intressanta föremål. Ska vi kolla in det imorgon? Det låter som en bra idé. Jag älskar att utforska nya platser och upptäcka dolda pärlor. Perfekt. Vi åker dit imorgon och ser vad de har. Jag är nyfiken på att hitta något speciellt. Jag också. Det är alltid spännande att snubbla över något oväntat och unikt. Jag håller med. Spänningen i det okända lägger till ett element av överraskning till hela upplevelsen.
Definitivt. Jag tycker att det är viktigt att ta till sig nya möjligheter och kliva ut ur våra komfortzoner. Absolut. Att prova nya saker utvidgar våra horisonter och låter oss lära oss och växa. Det är sant. Dessutom är det ett bra sätt att stödja lokala företag och hantverkare. Ja, genom att utforska dessa marknader bidrar vi till samhället och hjälper dem att blomstra. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en win-win situation för alla inblandade. Så, ska vi göra en plan? Vilken tid ska vi träffas imorgon för att gå till marknaden? Vad sägs om att vi träffas runt 10 på morgonen? Det borde ge oss gott om tid att utforska. Låter bra. Jag markerar det i min kalender. Jag ser verkligen fram emot det. Jag också. Det är alltid uppfriskande att upptäcka något nytt och intressant. Absolut. Och vem vet, vi kanske hittar något riktigt speciellt som vi kan vårda. Det är skönheten i dessa äventyr. Du vet aldrig vad som väntar dig. Det är det som gör livet spännande, eller hur? Omfamna nya upplevelser och skapa minnen. Kunde inte sagt det bättre själv. Låt oss göra imorgon till en dag att minnas. Jag är all in. Imorgon ger vi oss ut på en resa av upptäckt och glädje. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli fantastiskt. Vi ses imorgon. Vi ses då. Gör dig redo för en minnesvärd dag av utforskning. Lektion 3. Time Capsule Town. Jag besökte nyligen denna lilla stad uppe i bergen. Det var som att kliva in i en tidskapsel. Traditionellt sätt att leva. Orörd av moderna influenser. Exakt. Husen var charmigt gammaldags och livets takt var så annorlunda än staden. Det låter fascinerande. Hur reagerade lokalbefolkningen på besökare utifrån? De var varma och välkomnande. De verkade verkligen glada att dela sin stads historia och kultur. Det är underbart. Det är alltid speciellt att få kontakt med lokalbefolkningen och lära av deras erfarenheter. Absolut. Jag fick chansen att prova traditionella rätter och höra historier som gått i arv genom generationer. Det måste ha varit en unik kulinarisk upplevelse. Några enastående rätter du skulle rekommendera? Deras hemlagade bröd var utanför denna värld. Den hade en rustik smak och konsistens som jag inte kan glömma. Jag föreställer mig redan doften och smaken. Jag skulle gärna prova det någon dag. Du borde. Det är värt resan. Och på tal om resor, har du någonsin besökt en plats som kändes som en tidskapsel? Jag åkte en gång till en avlägsen by där de gamla sederna och traditionerna fortfarande praktiserades. Det låter otroligt. Vilka var några av de seder du följde? De hade en livlig festival där byborna klädde sig i färgglada traditionella kläder och utförde danser. Det är fantastiskt. Jag tycker om att uppleva kulturfestivaler. Det är en fest för ögonen och en hyllning till arv. Det är det verkligen.
Att vara en del av sådana fester ger dig en djupare uppskattning för den lokala kulturen. Absolut. Det är som att transporteras till en annan tid, även om det bara är för en liten stund. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är en påminnelse om den rika historia vi ofta tar för givet. Det är därför jag älskar att utforska destinationer utanför den slagna vägen. De har dolda skatter och berättelser. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Dessa platser tillåter oss att gå tillbaka i tiden och ansluta till våra rötter. Exakt. Det är en påminnelse om att medan världen ständigt förändras, finns det värde i att bevara traditioner. Absolut. Det är det som gör varje plats unik och bidrar till väven i vårt globala arv. Väl sagt. Låt oss fortsätta att söka efter dessa tidskapselstäder och vårda de upplevelser de erbjuder. Jag är med dig på det. Här är många fler äventyr och resor genom historiens sidor. Skål för det! Låt oss fortsätta utforska och avslöja historierna från det förflutna. Lektion 4. På resande fot. Jag har funderat på att använda kollektivtrafiken oftare. Det verkar som ett pålitligt alternativ. Det är en bra idé. Kollektivtrafik kan vara bekvämt och kostnadseffektivt. Absolut. Dessutom bidrar det till att minska trafikstockningar och vårt koldioxidavtryck. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är ett hållbart val som gynnar både individer och miljön. Har du använt kollektivtrafiken ofta? Några tips för en nybörjare som jag. Ja, jag har använt det i flera år. Mitt råd skulle vara att planera dina rutter i förväg och kontrollera scheman. Bra poäng. Att vara förberedd och känna till tidpunkterna kan spara mycket tid och krångel. Definitivt. Det är också bra att ha en kollektivtrafikapp på din telefon för uppdateringar i realtid. Jag ska se till att ladda ner en. Det kommer att göra navigering på rutterna mycket enklare. Ett annat tips är att få ett transitkort eller pass för sömlös resa och potentiella kostnadsbesparingar. Jag ska titta på det. Det låter som ett bekvämt sätt att betala för priser utan att behöva bära kontanter. Det är det definitivt. Dessutom erbjuder vissa städer rabatterade priser för frekventa användare. Det är ett bra incitament för att uppmuntra fler människor att välja kollektivtrafik. Absolut. Och beroende på vart du ska kan du till och med njuta av landskapet under din pendling. Det är sant. Det är en chans att observera staden och dess människor på ett annat sätt. Kollektivtrafik ger också en möjlighet att träffa nya människor och ha intressanta samtal. Jag hade inte tänkt på det. Det är en chans att få kontakt med andra resenärer och höra deras berättelser. Exakt. Det är fantastiskt hur kollektivtrafik kan föra människor från olika samhällsskikt tillsammans. Det är det verkligen. Så, ska vi prova och ta en tur på bussen eller tåget tillsammans? Jag är redo för det. Låt oss välja en dag och utforska staden med kollektivtrafik. Låter som en plan. Det blir ett äventyr
och vi kommer att upptäcka nya hörn av vår egen bakgård. Jag är upphetsad. Låt oss ge oss ut på denna resa och uppleva staden från ett annat perspektiv. Håller med. Här är att omfamna kollektivtrafiken och alla möjligheter det ger. Lektion 5. Jobbsäkerhetsfrågor. Oroar du dig någonsin för anställningstryggheten? Med den föränderliga ekonomin har det varit i mina tankar på sistone. Jag kan relatera. Det är naturligt att ha oro, särskilt i osäkra tider. Exakt. Jag undrar om det finns några strategier vi kan anta för att förbättra vår anställningstrygghet. Ett tillvägagångssätt är att kontinuerligt uppdatera våra färdigheter och förbli relevanta inom våra områden. Det är vettigt. Genom att vara anpassningsbara och lära oss nya saker kan vi öka vårt värde. Absolut. Det är viktigt att vara proaktiv och söka möjligheter till professionell utveckling. Jag håller med. Att investera i oss själva och utöka vår kunskap kan ge oss en konkurrensfördel. En annan aspekt är att bygga ett starkt professionellt nätverk. Anslutningar kan öppna dörrar och ge stöd. Nätverk är avgörande. Det kan leda till nya möjligheter och hjälpa oss att navigera genom karriärutmaningar. Och låt oss inte glömma vikten av att visa vårt värde för våra arbetsgivare. Det är sant. Genom att konsekvent leverera högkvalitativt arbete och visa upp våra färdigheter kan vi bygga förtroende och trovärdighet. Det är också bra att hålla sig informerad om branschtrender och förutse förändringar på arbetsmarknaden. Att vara medveten om det utvecklande landskapet ger oss en bättre chans att anpassa oss och fatta välgrundade beslut. Dessutom, att ha en reservplan eller utforska sidoprojekt kan ge ett extra lager av säkerhet. Det är en bra poäng. Att diversifiera våra färdigheter och inkomstflöden kan erbjuda mer stabilitet. Slutligen, att upprätthålla ett positivt tänkesätt och omfamna utmaningar som möjligheter till tillväxt kan göra skillnad. Absolut. En positiv attityd och motståndskraft hjälper oss att navigera i osäkerheter med förtroende. Så även om anställningstrygghet kan vara ett problem, finns det steg vi kan vidta för att stärka oss själva. Det är sant. Genom att vara proaktiva och ständigt växa kan vi positionera oss för framgång. Exakt. Låt oss fokusera på vad vi kan kontrollera och vidta åtgärder som förbättrar vår professionella resa. Håller med. Här är att omfamna utmaningarna och bygga en säker och uppfyllande karriär. Lektion 6. Malmögick. Vanligtvis gillar jag att gå till köpcentret. De har så många produkter att välja mellan. Jag håller med. Gallerior kan vara ett enda resmål för shopping, underhållning och restauranger. Definitivt. Det är bekvämt att ha allt på ett ställe, särskilt när jag letar efter specifika föremål. Jag tycker att det är roligt att bläddra igenom olika butiker och upptäcka nya märken. Det är som en skattjakt. Du vet aldrig vad du kan hitta som fångar ditt öga. Exakt. Och gallerior har ofta ett brett utbud av alternativ för moden, elektronik och hemvaror. Det är sant.
Jag uppskattar att ha en rad val, oavsett om jag handlar kläder eller prylar. Dessutom har gallerior vanligtvis varuhus som erbjuder ett varierat urval av produkter. Det är skönt att ha flera märken under ett tak. Det sparar tid och gör jämförelseshoppning enklare. Och låt oss inte glömma bekvämligheten med bekvämligheter som parkering, toaletter och matbanor. Faciliteter som dessa gör köpcentrets upplevelse bekvämare och roligare. Absolut. Det är också ett bra ställe att träffa vänner eller spendera tid med familjen. Jag håller med. Gallerior har ofta underhållningsalternativ som biografer, arkader eller till och med inomhuslekplatser för barn. Det är ett komplett paket med nöje och shopping. Det finns något för alla. Det är därför jag tycker att gallerior är ett bra ställe att tillbringa en dag, särskilt när jag vill varva ner. Det är en trevlig flykt från rutinen. Du kan utforska, shoppa och unna dig en måltid eller en film. Och ibland har gallerior speciella evenemang eller kampanjer som gör upplevelsen ännu mer spännande. Det är alltid värt att kolla in pågående försäljning eller aktiviteter för att få ut det mesta av ditt besök. Absolut. Så, ska vi planera en resa till köpcentret tillsammans och göra en dag av det? Jag skulle älska det. Låt oss ställa in ett datum och njuta av lite detaljhandelsterapi och goda tider. Låter som en plan. Låt oss göra oss redo för ett köpcentrum-äventyr och njut av magin det har att erbjuda. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli en dag fylld med shopping, skratt och skapa varaktiga minnen. Här är köpcentret och alla upplevelser det ger. Låt oss göra det till en dag att minnas. Lektion 7. Dilemma för fotoarrangemang. Jag har en massa bilder och jag är inte säker på hur jag ska ordna dem. Ska jag göra det slumpmässigt eller följa ett visst mönster? Det beror på utseendet och känslan du vill skapa. Båda metoderna har sina fördelar. Slumpmässigt arrangemang kan ge en mer avslappnad och eklektisk atmosfär. Rätt. Det stämmer. Det kan skapa en känsla av spontanitet och visa upp en blandning av minnen. Jag gillar tanken på att fånga essensen av olika stunder utan en specifik ordning. Det kan vara ett roligt sätt att komma ihåg och utlösa samtal om varje foto. Å andra sidan kan ett mönstrat arrangemang ge en mer organiserad och sammanhängande visning. Ja, ett mönster kan lägga till struktur och skapa en visuellt tilltalande komposition. Jag kan se hur arrangering av bilderna i en viss ordning kan berätta en historia eller förmedla ett tema. Exakt. Det låter dig kurera bilderna baserat på specifika händelser, färger eller ämnen. Det låter intressant. Det skulle ge en avsiktlig och tankeväckande touch till arrangemanget. Det kan vara ett bra sätt att markera vissa foton och skapa en visuell berättelse. Jag är splittrad mellan de två tillvägagångssätten. Jag ser charmen i både slumpmässighet och mönster. Vad sägs om en kombination av båda? Du kan ha kluster av slumpmässigt arrangemang i en mönstrad layout. Det är en lysande idé. Det skulle lägga till visuellt intresse och skapa en unik skärm.
Det är ett sätt att hitta en balans mellan spontanitet och struktur. Jag gillar det. Det ger mig friheten att uttrycka min kreativitet samtidigt som jag upprätthåller viss ordning. Och kom ihåg att det inte finns något rätt eller fel sätt att ordna dina foton. Det handlar om personliga preferenser. Du har rätt. Jag borde gå med det som resonerar med mig och återspeglar min stil. Exakt. Lita på dina instinkter och ha kul med processen. Tack för ditt råd. Jag är glad att börja ordna mina bilder nu. Du är välkommen. Njut av den kreativa resan, och jag är säker på att ditt arrangemang kommer att bli fantastiskt. Jag uppskattar din uppmuntran. Här är för att skapa en bildskärm som berättar min unika historia. Lektion 8. Automatisk betalningsbekvämlighet. Har du försökt ställa in automatiska betalningar för vår hyresbetalning? Ja, jag har. Det är ett bekvämt sätt att se till att vår hyra betalas i tid utan krångel. Det låter bra. Hur fungerar det exakt? Det är enkelt. Vi bemyndigar vår bank att automatiskt överföra hyresbeloppet till vår hyresvärd varje månad. Så vi behöver inte oroa oss för att komma ihåg förfallodagen eller skriva checkar. Exakt. Betalningen dras från vårt konto på det angivna datumet, så allt tas om hand automatiskt. Det skulle spara tid och ansträngning. Inga fler sena betalningar eller sena avgifter. Det stämmer. Det hjälper oss att undvika eventuella påföljder och upprätthålla en god relation med vår hyresvärd. Finns det några risker eller nackdelar att tänka på med automatiska betalningar? Det är alltid bra att vara försiktig. Vi bör se till att vi har tillräckligt med pengar på vårt konto för att täcka hyran varje månad. Det är vettigt. Vi vill inte ha några kassakreditavgifter eller misslyckade betalningar. Det är också viktigt att granska våra kontoutdrag regelbundet för att se till att betalningarna behandlas korrekt. Jag kommer att hålla ett öga på våra transaktioner för att hålla koll på saker. En annan sak att tänka på är om det sker några ändringar i hyresbeloppet eller betalningsvillkoren. Vi bör uppdatera den automatiska betalningen därefter. Rätt. Vi måste hålla vår betalningsinformation uppdaterad för att undvika problem. Sammantaget ger automatiska betalningar bekvämlighet och sinnesfrid, men det är viktigt att vara vaksam och övervaka processen. Jag håller med. Det är en balans mellan bekvämlighet och att vara proaktiv med vår ekonomi. Och kom ihåg, om vi någonsin bestämmer oss för att avbryta de automatiska betalningarna, bör vi meddela vår bank och hyresvärd i förväg. Bra poäng. Det är viktigt att kommunicera eventuella ändringar i våra betalningsmetoder. Så ska vi gå vidare och ställa in den automatiska betalningen för vår hyra. Absolut. Det låter som ett smart drag för en problemfri hyresbetalningsupplevelse. Jag tar hand om det. När det är inställt kan vi njuta av bekvämligheten och ha sinnesfrid varje månad. Tack för att du tog hand om det. Jag uppskattar ditt proaktiva förhållningssätt. Lektion 9. Rumskåp för säkerhet.
För att hålla mina värdesaker säkra tycker jag att vi borde ha värdeskåp på rummet. Vad tycker du? Det är en bra idé. Att ha värdeförvaringsskåp på rummet ger ett extra lager av säkerhet och sinnesfrid. Jag håller med. Det skulle vara bekvämt att ha en säker plats att lagra våra värdefulla tillhörigheter. Absolut. Det hjälper till att skydda våra pass, smycken och andra viktiga föremål medan vi är borta. Jag hörde att vissa hotell erbjuder kassaskåp på rummet. Tycker du att vi ska välja ett hotell med den bekvämligheten? Det är definitivt värt att överväga. Värdeskåp på rummet är praktiska och säkerställer att våra värdesaker är inom räckhåll och under vår kontroll. Det är sant. Det skulle vara mycket bekvämare än att behöva gå till hotellets centrala värdeskåp. Dessutom behöver vi inte oroa oss för säkerheten för våra tillhörigheter när vi är ute och utforskar. Är värdeskåp på rummet vanligtvis lätta att använda? Ja, de är utformade för att vara användarvänliga. Vi ställer vanligtvis in vår egen unika PIN-kod för att komma åt kassaskåpet. Det låter enkelt nog. Det är bra att ha kontroll över vår egen säkerhet. Absolut. Vi kan ändra PIN-koden när vi vill säkerställa högsta säkerhetsnivå. Jag har också hört att vissa kassaskåp är tillräckligt stora för att lagra bärbara datorer eller surfplattor. Det skulle vara användbart för oss. Det är en bra funktion. Det är viktigt att kontrollera storleken på kassaskåpet innan du bokar ett hotell. Jag ska se till att göra det. Det skulle vara bekvämt att ha en säker plats för vår elektronik också. Definitivt. Det är viktigt att skydda våra enheter, särskilt när vi bor på en ny plats. Tycker du att vi bör informera hotellpersonalen om vi stöter på några problem med kassaskåpet? Ja, det är alltid en bra idé att meddela dem. De kan antingen hjälpa oss att lösa problemet eller ge en alternativ lösning. Det är vettigt. Det är bättre att ta itu med eventuella problem eller funktionsfel omedelbart. Och kom ihåg att det är viktigt att hålla vår PIN-kod konfidentiell och inte dela den med någon. Rätt. Vår PIN-kod bör vara för vår kunskap endast för att upprätthålla högsta säkerhetsnivå. Exakt. Genom att vidta dessa försiktighetsåtgärder kan vi säkerställa säkerheten för våra värdesaker under hela vår vistelse. Tack för att du diskuterade detta med mig. Jag känner mig mer säker nu på att hålla våra ägodelar säkra. Du är välkommen. Det är alltid viktigt att prioritera vår säkerhet och vidta nödvändiga försiktighetsåtgärder. Absolut. Låt oss hitta ett hotell med värdeskåp på rummet och njuta av vår resa med sinnesfrid. Lektion 10. Bygga kontakter med kunder. Har du några tips för att knyta kontakter med nya kunder? Absolut. Att bygga starka kontakter är avgörande för kundnöjdhet och lojalitet. Ett tips är att aktivt lyssna på deras behov. Det är en bra poäng. Genom att lyssna uppmärksamt kan vi förstå deras krav och erbjuda skräddarsydda lösningar. Exakt. Det visar att vi värdesätter deras input och är engagerade i att uppfylla deras förväntningar. Finns det några specifika tekniker vi kan använda för att förbättra vår lyssningsförmåga?
En teknik är att öva på aktivt lyssnande, där vi samarbetar med kunden, ställer klargörande frågor och parafraserar deras oro. Det är vettigt. Det hjälper oss att se till att vi förstår deras perspektiv exakt. Ett annat tips är att vara äkta och empatisk. Att visa genuint intresse för deras bekymmer hjälper till att skapa en anslutning på en personlig nivå. Så det handlar inte bara om transaktionen utan också om att bygga en relation. Absolut. Kunder uppskattar företag som går utöver att bara sälja produkter eller tjänster. Vad sägs om icke-verbala signaler? Spelar de en roll i att bygga kontakter? Icke-verbala ledtrådar är avgörande. Att upprätthålla ögonkontakt, använda öppet kroppsspråk och le kan hjälpa till att skapa en positiv atmosfär och bygga rapport. Det är intressant. Icke-verbala ledtrådar kan förmedla värme och tillgänglighet. Definitivt. Det är viktigt att få kunderna att känna sig bekväma och värderade under interaktioner. Finns det några uppföljningsåtgärder vi bör vidta efter att ha kontaktat en ny kund? Uppföljning är avgörande. Att skicka ett personligt e-postmeddelande eller ringa ett snabbt telefonsamtal för att kontrollera deras tillfredsställelse visar att vi bryr oss om deras upplevelse. Det är en tankeväckande gest. Det hjälper till att upprätthålla anslutningen och ta itu med eventuella problem efter köpet. Absolut. Det ger också en möjlighet att samla in feedback och förbättra våra produkter eller tjänster. Att bygga anslutningar verkar som en pågående process. Hur kan vi fortsätta vårda relationen? Regelbunden kommunikation är nyckeln. Att skicka nyhetsbrev, uppdateringar eller exklusiva erbjudanden kan hålla kunderna engagerade och påminna dem om vårt varumärke. Det är ett bra sätt att hålla kontakten och främja lojalitet. Dessutom ger sociala medieplattformar en väg att interagera med kunder, svara på deras kommentarer och visa upp vår varumärkespersonlighet. Så det är viktigt att utnyttja digitala kanaler för att stärka våra kontakter. Ja, det digitala landskapet erbjuder olika möjligheter att engagera och bygga relationer med kunder. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips. Jag är glad att sätta dem i praktiken. Du är välkommen. Att bygga kontakter är viktigt, och genom att implementera dessa strategier kan vi skapa varaktiga relationer med våra kunder. Jag håller helt med. Här är framgångsrika kontakter och långsiktig kundnöjdhet. Lektion 11. Hemlagat sushi-äventyr. Har du någonsin provat att göra hemlagad sushi? Ja, jag har. Det är ett roligt och utsökt kulinariskt äventyr. Vill du ge det ett försök? Absolut. Jag har alltid varit nyfiken på att göra sushi hemma. Var ska vi börja? Först måste vi samla de nödvändiga ingredienserna. Vi behöver sushirning, nori tong, färsk fisk eller grönsaker och sojasås. Låter enkelt nog. Hur lagar vi sushiriset? För att laga sushirning, skölj det under kallt vatten tills vattnet rinner klart. Koka sedan det enligt förpackningsinstruktionerna.
Så det är viktigt att skölja riset för att ta bort överskott av stärkelse. Förstod det? Efter tillagning av riset måste vi krydda det med risvinäger, socker och salt. Detta ger den distinkta sushi-smaken. Det är intressant. Smaksättningen är det som ger sushi sin unika smak. Ja, det ger en sirlig och lite söt smak till riset. Låt oss nu gå vidare till att förbereda fyllningarna. Vilka är några populära fyllningar för sushi? Det finns oändliga alternativ. Vanliga fyllningar inkluderar färsk fisk som lax eller tonfisk, gurka, avokado och till och med kokta räkor. Det låter läckert. Finns det några specifika tekniker för att rulla sushi? Rolling sushi kräver övning, men det är inte så svårt. Lägg ett ark nori på en bambusushi-matta, sprid ett tunt lager is, tillsätt fyllningarna och rulla det tätt. Jag kan föreställa mig att det kan ta några försök att göra rullningstekniken perfekt. Absolut. Det handlar om att hitta rätt balans mellan täthet och mildhet när du rullar. När vi har rullat sushin, hur skär vi den i stora bitar? Använd en vass kniv och blöt den med vatten före varje skärning. Detta förhindrar att riset fastnar och säkerställer rena skivor. Det är ett smart tips. Jag ska se till att blöta kniven för varje snitt. Slutligen servera sushi med sojasås och wasabi för doppning. Det lägger till ett extra lager av smak. Jag älskar kombinationen av sojasås och wasabi. Det ger en fin kick till sushi. Det gör det verkligen. Nu är vi redo att njuta av vår hemlagade sushi-skapelse. Tack för att du guidade mig genom processen. Jag är sugen på att prova att göra sushi hemma. Du är välkommen. Jag är säker på att du kommer att njuta av upplevelsen. Hemlagad sushi är både utsökt och tillfredsställande. Jag kan inte vänta med att prova. Här är vårt sushi-äventyr. Lektion 12. Vägres äventyr. Vad sägs om att vi tar en spontan bilresa och kör till en annan stad innan natten faller? Det låter som en spännande idé. Att utforska nya platser är alltid ett äventyr. Vilken stad ska vi åka till? Vad sägs om att åka till kuststaden Brighton? Det är känt för sin livliga atmosfär och vackra stränder. Brighton låter perfekt. Jag har alltid velat besöka. Låt oss ge oss ut på vägen och få ut det mesta av vår dag. Innan vi åker, låt oss se till att vi har en karta eller GPS för att navigera oss dit. Bra idé. Vi vill inte gå vilse längs vägen. En GPS kommer att hålla oss på rätt spår. Absolut. Låt oss nu samla några väsentligheter som snacks, vatten och en kamera för att fånga minnena. Glöm inte en bra spellista för att hålla oss underhållna under körningen. Musik bidrar till roadtrip-upplevelsen. Du har rätt. Musik sätter stämningen och gör resan roligare. Nu, låt oss spänna upp och komma igång. När vi kör, låt oss hålla utkik efter intressanta landmärken eller natursköna platser där vi kan ta korta pauser. Det låter som en plan.
Att utforska omgivningarna och fånga pittoreska stunder kommer att göra resan minnesvärd. Och låt oss inte glömma att prova lite lokala rätter när vi anländer till Brighton. Det är alltid spännande att prova ny mat. Absolut. Att prova de lokala smakerna ger oss en smak av stadens kulinariska läckerheter. Har du några preferenser för aktiviteter eller attraktioner i Brighton? Jag har hört att Brighton Pier är ett måstebesök. Det erbjuder spännande åkattraktioner och fantastisk utsikt över kusten. Det låter som ett fantastiskt val. Jag ser fram emot att uppleva pirens livliga atmosfär. Vi bör också ta en promenad längs den berömda Brighton Beach. Stenarna och havsbrisen skapar en unik atmosfär. Jag kan redan föreställa mig ljudet av vågorna och känslan av den svala havsbrisen i mitt ansikte. Det kommer att bli uppfriskande. Låt oss se till att vi är tillbaka på vägen innan natten faller, så att vi kan njuta av körningen tillbaka och komma hem säkert. Säkerhet är alltid en prioritet. Vi håller koll på tiden och säkerställer en bekväm resa tillbaka. Jag är upphetsad över denna improviserade roadtrip. Det kommer att bli en dag fylld med äventyr och nya upplevelser. Lektion 13. Lösningar för kostnadseffektivitet. Jag har funderat på sätt att förbättra vårt system och sikta på kostnadseffektivitet. Några idéer, Anna? Definitivt. En möjlig lösning kan vara att automatisera vissa processer som för närvarande görs manuellt. Det är en bra idé. Automatisering kan bidra till att minska mänskliga fel och spara tid på lång sikt. Hur kan vi genomföra det? Vi kan börja med att identifiera repetitiva uppgifter som enkelt kan automatiseras med hjälp av programvara eller teknik. När vi har identifierat dessa uppgifter kan vi undersöka och hitta lämplig programvara eller verktyg för att effektivisera processen. Exakt. Det är viktigt att välja programvara som överensstämmer med våra specifika behov och är användarvänlig för vårt team. Vi bör också överväga den initiala investering som krävs för att implementera automationslösningen. Kostnadseffektivitet är nyckeln. Håller med. Det är viktigt att utvärdera avkastningen på investeringen och beräkna de potentiella kostnadsbesparingarna på lång sikt. Dessutom kan vi utforska outsourcing av vissa funktioner till specialiserade tjänsteleverantörer. Det kan vara ett mer kostnadseffektivt alternativ. Outsourcing kan verkligen vara en livskraftig lösning. Det gör att vi kan utnyttja expertis samtidigt som vi minskar omkostnaderna. Vi måste dock noggrant bedöma för- och nackdelarna med outsourcing för att säkerställa kvalitet och upprätthålla kontroll över processen. Absolut. Korrekt leverantörsval och tydlig kommunikation är avgörande för att säkerställa ett framgångsrikt outsourcing-partnerskap. En annan aspekt som vi kan överväga är att optimera vår hantering av leveranskedjan för att minimera kostnaderna och minska avfallet. Optimering av försörjningskedjan kan leda till betydande kostnadsbesparingar. Vi kan utforska alternativ som just-in-time-lager eller lokala inköp. Det är viktigt att analysera vår nuvarande leveranskedja och identifiera områden där vi kan göra förbättringar för kostnadseffektivitet. Regelbunden övervakning och dataanalys kan hjälpa oss att spåra effektiviteten hos de implementerade kostnadseffektivitetslösningarna.
Det är en avgörande punkt. Vi bör fastställa viktiga resultatindikatorer och mäta våra framsteg regelbundet. Kontinuerlig förbättring är nyckeln. Vi bör uppmuntra feedback från våra teammedlemmar och vara öppna för deras förslag. Absolut. Samarbete och ett proaktivt tillvägagångssätt hjälper oss att identifiera ytterligare möjligheter till kostnadseffektivitet. Genom att implementera dessa lösningar kan vi arbeta mot ett mer strömlinjeformat och kostnadseffektivt system. Jag är optimistisk att vi med våra gemensamma ansträngningar kan uppnå betydande kostnadsbesparingar och förbättra vår totala effektivitet. Jag tror det också. Låt oss fortsätta utforska innovativa lösningar och sträva efter ett kostnadseffektivt system som gynnar vår organisation. Håller med. Här hittar du de mest effektiva kostnadseffektivitetslösningarna och driver vår organisation mot framgång. Lektion 14. Fånga naturlig skönhet. Den naturliga utsikten här är så hisnande. Vi borde ta ett foto för att fånga det här ögonblicket. Tycker du inte, Anna? Absolut, John. Naturens skönhet är verkligen imponerande. Låt oss hitta den perfekta platsen för vårt foto. Titta på kullen där borta. De böljande gröna ängarna och den klarblå himlen skulle skapa en fantastisk bakgrund. Jag håller med. Kontrasten mellan ängarnas livfulla färger och himlen skulle skapa ett fängslande foto. Låt oss placera oss på toppen av kullen för att få en vidvinkelbild av hela landskapet. Det kommer att betona naturens storhet. Bra idé, John. Vidvinkelbilder ger ofta en känsla av skala och storhet, vilket är perfekt för att fånga naturens skönhet. Innan vi tar fotot, låt oss justera kamerainställningarna för att säkerställa att färgerna är levande och detaljerna är skarpa. Absolut. Vi vill se till att fotot exakt representerar den naturliga skönhet vi bevittnar. Låt oss nu hitta en bra vinkel och posera naturligt. Låt oss inte glömma att le och njuta av ögonblicket medan du tar fotot. Naturliga poser och äkta leenden kommer att göra fotot mer autentiskt och återspegla glädjen vi känner i denna vackra miljö. Jag ställer in timmen på kameran så att vi båda kan vara med på bilden tillsammans. Låt oss stå nära och skapa en varm, vänlig atmosfär. Låter perfekt, John. Att ha oss båda på bilden kommer att fungera som ett underbart minne av denna otroliga naturliga utsikt. Okej, timmen är inställd. Låt oss göra oss redo. 3, 2, 1, le. Klicka på Fitti. Bilden ser fantastisk ut, John. Den naturliga skönheten lyser verkligen igenom. Jag är glad att vi lyckades fånga det ögonblicket. Låt oss nu ta några fler foton från olika vinklar för att lägga till variation. Bra idé, John. Att utforska olika perspektiv kommer att ge oss en rad foton som visar skönheten i denna naturliga vy. Låt oss också prova att ta några närbilder av blommorna och växterna. Deras invecklade detaljer kommer att ge djup till vår fotosamling. Utmärkt förslag, John. Makrofotografering kan avslöja den dolda skönheten i naturens minsta skapelser. När vi fortsätter utforska, låt oss hålla ett öga på andra naturliga element som vattenfall eller vilda djur som vi kan inkludera i våra foton.
Att inkludera dessa element kommer att skapa en känsla av dynamik och göra vår fotosamling mer mångsidig och fängslande. Naturen erbjuder en sådan otrolig duk för fotografering. Låt oss utnyttja denna möjlighet och fånga dess underverk. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Naturens skönhet är en gåva, och genom fotografering kan vi dela den med andra och inspirera dem att uppskatta den också. Låt oss fortsätta vår utforskning och fortsätta fånga den naturliga skönheten som omger oss. Varje foto berättar en unik historia. Absolut, John. Med varje klick på kameran skapar vi en visuell berättelse som hyllar naturens underverk. Här är oändliga äventyr och fånga naturens magi genom våra fotografier. Lektion 15. Kalorispårning och personliga rekommendationer. Jag har spårat mitt kaloriintag och jag har märkt några intressanta mönster. Jag återkommer snart med dina personliga rekommendationer, Anna. Det är fascinerande, John. Jag är nyfiken på att veta vad uppgifterna avslöjar om mina matvanor. Ser fram emot det. Okej, Anna. Här är dina personliga rekommendationer baserat på ditt kaloriintag. För det första, försök att integrera mer frukt och grönsaker i dina måltider. Det är ett bra förslag, John. Jag tycker om frukt och grönsaker, och de ger viktiga näringsämnen samtidigt som de är låga i kalorier. Absolut. De kan hjälpa dig att känna dig mer nöjd och ge ett hälsosammare alternativ till kaloririka mellanmål. Jag kommer att se till att fylla på färskvaror under min nästa mataffär. Vilka andra rekommendationer har du, John? En annan rekommendation är att vara uppmärksam på portionsstorlekar. Var uppmärksam på de rekommenderade serveringsstorlekarna och försök att inte överskrida dem. Portionskontroll är avgörande. Det är lätt att äta för mycket utan att inse det. Jag ska börja vara mer uppmärksam på mina portioner. Det är ett klokt beslut, Anna. Det är också bra att lyssna på kroppens hunger och fullhet för att undvika onödig kaloriförbrukning. Jag håller med, John. Ibland äter vi av vana eller av känslomässiga skäl, snarare än sann hunger. Jag ska jobba på att bli mer medveten om det. Överväg dessutom att införliva mer magra proteiner i dina måltider. De kan hjälpa dig att känna dig full och stödja muskeltillväxt och reparation. Magra proteiner är ett utmärkt val. Jag lägger till alternativ som kyckling, fisk och baljväxter till mina måltider för en balanserad kost. Det är en bra plan, Anna. Slutligen, försök att begränsa ditt intag av sockerhaltiga drycker och välj vatten eller osötade drycker istället. Att skära ner på sockerhaltiga drycker är en bra idé. Vatten är uppfriskande och kalorifritt, vilket gör det till det hälsosammaste tevalet. Absolut. Hydrering är avgörande för det allmänna välbefinnandet. Kom ihåg att dessa rekommendationer är skräddarsydda specifikt för dina behov, Anna. Jag uppskattar de personliga rekommendationerna, John. Det är bra att ha vägledning om att göra hälsosammare val baserat på mitt kaloriintag. Jag är glad att du tycker att de är till hjälp, Anna. Kom ihåg att det inte handlar om strikt bantning utan snarare att göra hållbara livsstilsförändringar. Du har rätt, John. Det är viktigt att skapa en balans och njuta av resan mot en hälsosammare livsstil.
Exakt. Genom att göra små förändringar över tid kan du uppnå långsiktig framgång och förbättra din allmänna hälsa och välbefinnande. Jag är motiverad att börja implementera dessa rekommendationer och se positiva förändringar i min hälsa. Tack, John. Du är välkommen, Anna. Jag är här för att stödja dig på din resa mot en friskare dig. Låt oss vara engagerade och göra framsteg tillsammans.